Hallå, hallå folk och välkommen tillbaka till den här videon. Idag vi ska spela Bulked Up. Jajamän, det här spelet är bra, men varför ser jag ut så här? Alltså hur ser jag ut? Det gör inget, vi ska spela Bulked Up. Man kan förstöra grejer och det är ju roligt att förstöra grejer. Så glöm inte att prenumerera, like och tryck på ringklockan och allt sånt där. Och min pappa har en kanal, Kaffebossen, gå och prenumerera på den och den är väldigt bra. Vi ska förstöra grejer just nu hörni, man kan förstöra saker, okej? Okay? Jag ska slå, man kan plocka upp dem och kasta, det hade gjort ont, aj. Okej, så man kan förstå grejer, man kan slå noobs, det är ju coolt. Och så kan man slå sönder byggnader, alltså kolla in det här, alltså jag är som värsta Hulken. Det här spelet borde heta Hulk, för att man är ju som Hulken. Alltså man kan förstöra byggnader, alltså det är coolt. Kolla på mig, jag kan, vad hände där? Vänta, vad är det här? Sprängs det här? Och kan jag plocka upp det och kasta det? Det sprängs det här, yes. Det här skulle jag ska kasta det mot en byggnad om jag kan plocka upp det. Glöm att plocka upp det då. Kom igen. Så där. Nämen. Så. Perfekt alltså, perfekt. Vi går och kollar vad annat finns. Där finns mer grejer man kan spränga. Det ska jag kanske göra. Ja, det blir bra. Det. Vi ska ta den här. Och nämen. Så där. Och va? Det studsar då. Den studsade av den byggnaden och gick in i den andra. Men det här är ju god jul Hugo, tjena god jul Hugo. Hur är det med, oj förlåt, jag, det var inte meningen att slå dig. Du ser ju fortfarande ut som glassgubben. Amen, vad gör du? Nu ska du få du, han är fortfarande glassgubben, det här är coolt. Alltså man ser ut som värsta Hulken vet ni. Man ser ut som värsta Hulken. Det är det man ser ut som bara. Det är bara så det är man ser, jag tycker det här är cool. Nu slår vi på en vägg. Aj, det där är ont i knytnäven. All right, nu ska jag plocka upp dig. Jag plockar, vänta, kan man, jag ska kasta dem. Nej, hur långt kan jag kasta? Okej, det där gick inte långt. Jag trodde liksom för att jag är en Hulk det skulle gå superlångt. Men det gick inte långt. Ja, det gör inget, det här är en meteor. Vad kan man göra med den här grejen då? Det här jag fick mina krafter ifrån, vet ni. Det var meteoren som gav mig mina krafter. Ja, men den här meteoren gör alla superstarka i Roblox-världen. Det är så som det händer. Kan man slå sönder träd? Hur kan man inte slå sönder träd? Man kan slå sönder cement och allting. Men nej, man kan slå sönder hus. Och nej, men man kan inte slå sönder träd. Vad är det här? Okej, okay. Det gör det. Vi fortsätter vidare. Men jag fattar inte hur det är. Hur funkar det? Ja, jag vet inte. Ta böcka sönder, jag ska böcka sönder allting så taket ramlar av. Jag vill inte köpa det, nej tack, jag är bra utan att köpa dina grejer. Så vi ska förstöra hela, vänta jag vill åka in, kan jag åka in i huset? Går du åka in? Går du åka in? Varför kan jag inte slå taket? Åh, jag är i huset, där är badrummet, okej, det är inte sant. Här är sovrummet, det är ju som en Minecraft-säng det där. Det ser ut som en Minecraft-säng, all right, vi tar och förstör lite mer. För det här spelet är ju nice, det här gillar jag. Jag gillar det här spelet. Här är en bacongubbe, hej. Pang, här är en till gubbe, pang. Alltså jag är bäst alltså. Åh, jag kan slå nuben, det är perfekt. Men kan man kasta nubs på någon? Det är min fråga, kan man göra det? Jag kanske ska ta här. Jag ska inte prata. Alltså jag ska kanske ta reda på det. Okej, perfekt. Perfekt, oj, hela byggnaden välte. Det ska jag göra, jag ska få byggnaden välte. Så, alltså, perfekt. Jag måste bara slå. Först ska jag slå det här. Och sen kan jag välta en byggnad. Åh, jag slår här. Hej. Hej, Elin Sjölen. Om det är ditt namn. Hej. Okej. Vi förstör en vägg, alltså. Det här är ju bra. Nu är det stora bitar som ramlar. Det här är ju perfekt, alltså. Nu förstör vi en vägg. Nu ska vi... Ja, men vad gör du god jul Hugo? Vänta, kan jag... Det här är en bänk. Undrar man kan plocka upp bänken. Vilken uppercut. Det bara... de flög liksom 500 mil. Kan du försöka välta byggnaden va? Ja, det kan jag väl försöka. Men låt mig förstöra någonting. Kan du låta mig förstöra nå? Kan du? Kan du? Tack så mycket. Tack, nu börjar vi förstöra. Nej, vänta, det här är roligare. Vi ska göra det här först. Men plocka upp och kasta på god jul Hugo. Det studsar av god jul Hugo. I så fall, nu ska jag
får den här byggnaden att välta. Eller? Oj. Ja, men varför slår alla mig? Alltså, jag vet inte. Perfekt, nu ska den här byggnaden välta. Hoppas inte, det här är bra, det här är inte i verklighet. Då skulle det vara en stor röra att ställa upp. Och det kommer jag inte ställa upp. Nu, den kommer välta. Vi måste bara se det så. Yes, vi fick den att välta. Yes. Ja, nu kan vi vänta. Nu slår vi sönder allting. Alltså, det här är ju perfekt. Det här, vänta, nu vi måste avsluta med en kaboom. Kaboom. Ha, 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 jag är bäst. Vi behövde bara avsluta med en kaboom, vet ni. Vi ska göra en till kaboom. Nej, jag tror det räcker med kabooms. Det är annan, ja. Nej, vi gör det. Bang, vad mycket det gör. Jag kan kasta bänkar. Jag vill kasta noobs, okej. Okay. De där är inte ens noobs. Här finns en liten stuga, fin liten stuga i skogen. Någon som tar en lite paus från jobbet här. Och du tänker, jag ska ta vila. Det ska du inte alls, vi ska förstöra din stuga. Det är så det kommer att funka, okej. Okay? De försöker säkert vila här. De säkert sover. Ja, men de kan inte sova, för nu är det förstört. Nu slår vi sönder alla stugor här. Jag vill plocka upp den här bänken igen. Bänk, kan jag plocka upp det, bänk? Varför låter, jag gjorde det förut. Varför kan inte det nu? Nu slår vi på en vägg. Yeah. Nu är jag fast i huset. Jag måste slå min vägg ut. Jag är fast i huset. Jag är fast i, sådär. Men jag fattar inte varför. Oj då. Jag fattar inte varför kan man inte. Var tog mina skor vägen? Jag har ju väl skor, va? Jag har inga skor på min gubbe. Vad är det här? Mina fötter måste göra superont. Av att gå på allt där. Oj, oj, oj. Jag fattar inte om man inte kan slå sönder träd. Alltså, man kan inte slå sönder träd. Jag tycker det är lite dumt. Här är en noob. Hej, hej, hej på dig. Hej då. Och jag ska kasta en rak mot huset. Hej då. Och det där gjorde ju ingenting. Dö. Nu ska jag ta med han. Jag tar med han på en liten åktur, hörni. Jag tar med han på en åktur och så kastar han. Mot en byggnad. Yeah, all right. Det ska vi göra. Vänta. Sikta och... Oh, vad mycket! Det studsade av marken in i en byggnad. Wow. Alltså, det är coolt alltså. Det är... Jag vill plocka upp saker. Och det här är en matbutik. Och du, den här killen är lycklig. Han nästan, okej. Kom igen, stopp en shop. Vänta, här finns en matbutik där jag kan köpa cola, läsk, chips och allting. Och mat, ja. Men vi måste förstöra det först. Åh, kolla, där är mat. Varför förstörs inte de här? Varför förstörs inte de här? Ja, vi sticker vidare och ser vad annat vi kan förstöra. Det ska vi göra. Här är en till noob. Alltså, är de noobs eller bara en pers? De ser ut som noobs. Här är en kafé. Där borta är en kafé. Vi ska gå in i kafén. Och när man kan plocka upp kafén. Nej, jag tror inte min gubbe är tillräckligt stor för det. Pang, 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 pang. Det här spelet är coolt. Jag rekommenderar att ni spelar det här. Spelet heter Bulked Up. Det är ett väldigt bra spel, hörni. Alltså, det är A+, guys. It's so good. You know, alltså, det är bra. Om du vill se mig göra mer, skriv Bulked Up i kommentarerna. Gör det, jajamän. Men det här är coolt. Jag ska fortsätta förstöra. För det är ju roligt, oj. Jag gillar att förstöra grejer. Alltså, på spel, inte i verklighet. För då är det en stor röra jag måste plocka upp. Och jag är, det där gjorde lite ont. Det hurtade in my foot, you know. Det hörtar i foten, ett ont mycket match. Ja, det. Vi kastar emot den här vägen. Bah, vad mycket. Vad mycket, hörni. Fy, vad mycket. Här är god i Lugo, hej, hej. Nu, han plockar upp en bänk. Låt mig plocka upp den, nej, bänken. Okej. Okay. Jag ramlade på en bänk. Aj, det gör ont. Men vi fortsätter att slå alltså. Jag gillar det här spelet. De som har gjort det här spelet, ni får A+ alltså. Oj. De som har gjort det här spelet, you get an A+. Det här spelet äger. Det här spelet äger, okej? Okay? Det äger.
Alltså det är så bra. Alltså det är bäst. Okej, nu ska vi kasta det mot en liten del. Det där gjorde ingenting. Jag trodde det skulle liksom förstöra. Okej. Jag trodde det skulle förstöra liksom hela byggnaden. Det gjorde ingenting. Nej, så är det bara. Men vi fortsätter att förstöra. Jag är fast i en grej igen. Jag gillar att jag är lång. Jag är superlång. Alltså wow. Alltså i verkligheten jag är också rätt lång, men grejen kommer rasa, men vi fortsätter att förstöra. Pang pang pang. Pang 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 pang. Aj, god jul Hugo. Varför slår du på mig, ha? Ja, det var nog ett misstag den här gången, okej? Okej, nu ska vi hej noob. Jag tror de är noobs, jag har inte sagt fel. Oh yeah, total destruction. Oh yeah. Hur mycket gems jag har där uppe, som ni ser, 1800. That's more than 5, alltså det är ju mycket. Kasta, det där gjorde ingenting, yippee. Okej. Vi förstör på här. Vi ska förstöra på. Vi fortsätter att kasta de här. Jag hoppas att jag säger rätt att de här nu. Så, vänta, om ni har kastat mot ett träd. Ja, det gör ju ingenting. Hur lever den här nuben efter det? Hur? Alltså hur? How? Du måste akta vart du tror. Ni tror att springa skulle göra någon nytta. Det gör ingen nytta. Det gör ingen nytta alltså. Det var allt för den här videon. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ni är bäst. Ta det bra. Hej då.